Finland, so Lina Holmlund, Daniel Kramer-Susan, so Susanna Kallur, som är såg där på den andra banan. Derval O'Rourke, Irland, bana 3, Alozie, bana 4, Kirsten, tyska, bana 5. Favoriten ändå, Lassina Golding, Clark, Jamaica på den sjätte banan, på den sjätte. Demo Cherry, amerikanska på den sjunde banan, och längst ut närmast vid Jenga. Tillsammans med Alozie, men irländskan får ju också en riktig.